hela publiken står upp. Kolla Gavia! Gavia i våra älskade vän. Kom. Nu är inte ett öga torrt. Herregud, ja, nu blir jag så här gåshud och jag vet inte ens vem som vill kan någon prata alltså, efter Lagilla, det här. Jag producerar operaföreställningar varje sommar på Ystad Teater. Jag hoppas du har lite tid över i sommar för jag vill ha dig där. Det här är på riktigt. Det här är opera! Det är fantastiskt. Ja. Jag kan bara säga, jag har ju suttit här alla lördagar, hört i alla genrer, hört alla framträdanden. Av alla framträdanden som har varit i Stjärnas stjärna så är det här som berörde mig mest. Och du har tekniken, Lagilla, du har tekniken, du gör din apportamento, du har italienska på plats, du har Puccini på plats, du är opera ikväll. Tack så mycket. Helt fantastiskt, Lagilla. Tack för att du väntade på mig. Did you know that you're an opera singer? Ja, det är bara warm-up-teknik, men det var roligt. Det är väl inte bara uppvärmningstekniken, jag tror att du har någonting i din egen röst också som fixar det här väldigt, väldigt bra.